Ja, till att börja med tänkte jag innan vi presenterar oss ytterligare berätta varför vi är här och vad vi ska prata om. Hur kan de statliga projekt och den utomparlamentariska kulturen mötas är det som vi ska diskutera idag tillsammans med den här panelen och er, hoppas jag. Vad har vi att lära varandra? Vad kan vi få ut av ett sådant möte? När är det önskvärt och när är det inte önskvärt? Ungefär så. Jag som leder det här samtalet, jag heter Rasmus Malm som sagt var. Jag är kulturjournalist och frilansjournalist. Jag är en av redaktörerna för den här tidningen som heter Republic, som man kan säga har en fot i en radikal politisk rörelse och en annan fot i kulturtidskriftsvärlden. Så jag själv har också på så sätt befinner mig i båda de världarna som vi snackar om idag. Jag skriver också ibland för Riksutställningars tidning som heter Spana. Republic är en samhälls- och kulturtidskrift som försöker vara ett alternativ till mainstreammedierna kan man säga. Jag ska inte orda så mycket om den idag utan jag ska jag skulle vilja börja med en liten presentationsrunda där ni säger någonting om vem ni är och det projekt som ni representerar. Ska vi börja med dig här så Emma Johansson från Gotlands Svarta Får och Alternativa Almedalsveckan. Varsågod. Ja, hej. Jag heter Emma. Jag är organiserad, eller var organiserad, inom Gotlands Svarta Får. Och nu håller jag på och hjälper till och samordnar Alternativa Politikerveckan på Sankt Hansskolan. Jag ska snart börja trean på gymnasiet och ja, jag vet inte riktigt vad jag ska säga mer. Kan inte du berätta lite mer om vad Gotlands Svarta Får är, bara, de som inte vet det? Det är en autonom grupp som håller på med utomparlamentarisk politik. Och, ja, det senaste vi gjorde var en ockupation av Göransgården mot bostadsbristen på Gotland. Vi var väldigt många som inte hade något boende under sommaren för att turisterna kom hit och hyrde våra bostäder för lika mycket pengar i veckan som vi betalade i månaden ungefär. Så då ja, ockuperade vi Göransgården och var där i 108 dagar. Mm. Skulle du vilja säga något mer om vad var det som pågick där inne förutom det faktum att det var en ockupation? Kan du berätta vad gillar du med Vad var din starkaste upplevelse av ockupationen? Min starkaste upplevelse av ockupationen var nog att jag fick lära mig att ta ansvar för saker utan att ha någon vuxen som bestämde vad jag skulle göra. Vi hade workshops och seminarium och liknande saker som vi bestämde vad det skulle vara och vad det skulle handla om. Där vi bjöd in allmänheten och så att ja, man fick lära sig olika saker. Mm. Ja, men vi kan ju gå vidare nu så kan väl du berätta mer om det som hände på Sankt Görans eller på Göransgården. Då skulle jag vilja lämna ordet till Samira Ariadad från anarkistiska tidskriften Brand och du har också varit aktiv i något som heter Piratbion. Du får berätta mer om vad det är. Brand är som bekant en 112-årig gammal tidning som började som en ungsocialistisk tidning, blev anarkistisk med åren och i slutet av innan det lades ner av den förra redaktionen så var den väldigt intern och så. Vi valde att starta upp den en redaktion och denna gång med fokus på inte etiketter utan på vad folk gör och nu i magasinform som kommer ut 4 gånger om året. Vi har nu inför första numret som släpptes 1 maj, andra kommer i början av september och den är helt bekostad av sig själv helt enkelt. Vi har fått ihop det trycket genom att den såldes och också genom att vi ordnade en releasefest som vi fick in lite pengar på.
Piratbion är en grupp. Vi var en grupp vänner som ville visa film på våra villkor. Så vi ordnade i Stockholm interaktiva filmvisningar. Vi hade bland annat en väldigt omtalad YouTube-festival som gick ut på att folk fick rösta fram de filmer de ville se. Sen så fick vi låna en biograf och visa det. Och själva konceptet har i alla våra visningar, även när vi har haft låt säga en shoot-along där folk har fått knallpulverpistoler och får skjuta till en westernfilm, har gått ut på att publiken ska vara medskapande i vad filmen är, men också att omskapa rummet, att institutionaliserade biografer har en uppdelning mellan producent och konsument och en uppdelning mellan att filmen visas och att publiken är där. Filmen är filmen i sig. Rummet och publiken betyder inte någonting. Och det vill vi ändra på. Samira, vad är det vi ser här? Här är ett samarbete. Vi ska ju ändå prata samarbete. Ett samarbete vi hade med ett par studenter på Kungliga Tekniska Högskolan som läste arkitektur. De skulle i ett projekt hålla på med det här online-spelet eller online-världen Second Life. Och ville göra någonting med oss. Så då ordnade vi en visning av Rocky Horror Picture Show, som är en sån klassisk film där som bygger väldigt mycket på interaktivitet. Och då delade vi ut kit med bland annat toast och lite annat som folk fick. Här håller de och skyddar sig för regn, tror jag, för jag tror att det regnar ris någonstans i filmen om jag minns rätt. Och de hade då klätt in hela det rummet i plast och gjort en liknande visning på den här online-spelet där man också fick ett kit som man kunde kasta allting med sin gubbe. Och kom man dit då med en dator, för det som hände på online-spelet screenades på skärmen här. Man ser lite där i bakgrunden att det är liksom en bild som visas. Så satt man där med sin dator så var man båda värda samtidigt. Det blev väldigt meta. Så det, ja, det var ett exempel på en sån interaktiv visning. All right. Finns det en bild från just den? Ja, precis. Här har vi det såg ut. Vi har en bild på Pontén där från Antipiratbyrån som försökte stoppa den här visningen. Och sen så har vi alla avatars, alla de här människor då som har gått in på spelet. Och det roliga är att filmen då, man ser inte den nu för alla grejer i luften och där är vår logga och så. Men den film man såg i spelet var lite av publiken plus liksom skärmen som visades på plats. Så att filmen var inte bara inladdad i spelet, utan att om man var en gubbe i spelet så såg man lite av den fysiska publiken också. Så att det fanns en relation även däremellan. Okej. Ska vi gå vidare? Vi kommer tillbaka till dig, men vi fortsätter rundan här. Och då tror jag vi går över till Lina Ahtola som är projektledare på Riksutställningen. Ja, hallå. Jag jobbar som sagt som projektledare på Riksutställningar och anledningen till att jag är med här idag är bland annat att jag har jobbat med en hel del projekt där vi har försökt jobba tillsammans med unga och utveckla på olika sätt hur vi kan möta unga som statlig institution. Och det har handlat bland annat om att ha in unga som jobbar med utställningsidéer och gör innehållet i utställningen. Då hade vi en utställning som hette Leva i två världar för några år sedan som jag jobbade med. Och sen jobbar jag bland annat tillsammans med Tintin nu i ett projekt som heter Present. Där vi samarbetar med ett arrangörsnätverk som heter Plural. Och jobbar med det ska bli en utställning och vi gör, det här är bilder från, vi gör fyra stycken workshoppar runt om i Sverige där unga får vara med och diskutera vilka förändringar de vill se inom 10 år som de ser att är de förändringar som de vill genomföra. Och som sagt, det kommer också bli en utställning då som går runt i Sverige och ja, så det är väl lite grann varför jag är med. Och om det skulle vara så att det är någon som kanske inte är helt bekant med Riksutställningar så är vi en statlig myndighet. Och vårt uppdrag har varit att turnera och producera utställningar men också att jobba med att utveckla utställningsmediet. Och nu så håller det också på en utredning just nu så vi vet ju inte riktigt vad vårt nya uppdrag kommer landa i, men det här är i alla fall det vi har hållit på med. Så jag kan lämna över till Tintin.